Ja, jag heter Gunnar Flivik och jag är överläkare och docent vid ortopediska kliniken vid Skånes universitetssjukhus. Och vi har verksamhet i Lund och Malmö, men även i vid Trelleborgs lasarett. Och där gör vi mycket av den kirurgin jag ska prata om idag. Eftersom min verksamhet framförallt handlar om höft- och knäproteskirurgi. Och vi gör de svårt sjuka och omoperationer och komplicerade fall här i Lund. Men de lite mer lättsamma, enkla fallen gör vi nere i Trelleborg. Artrospatienterna, det är den dominerande patientkategorin av de patienter jag ser. Vi håller också på rätt mycket med forskning kring de här patienterna och höft- och knäproteskirurgin. Och tillsammans med min forskargrupp och våra doktorander så tittar vi på bland annat protesfixation. Hur ska man bäst fixera en sån här implantat mot skelettet? Vad har det för betydelse med protesdesignen? Och sen ägnar vi mycket tid åt att titta på olika vis att optimera operationsresultatet så att vi får så nöjda patienter som möjligt med ett implantat som sitter så länge som möjligt och fungerar bra. Frågan idag, det jag ska prata om är: när är det egentligen behov av protesoperation? Och om vi kommer fram till det, vad gör vi då? Ja, när är det behov? Det är när den så kallade konservativa icke-kirurgiska behandlingen inte längre fungerar. När man har gjort alla olika träningsformer och man smärtstillat sig och så vidare, men fortfarande så får man sina smärtor som påverkar livskvaliteten allt för mycket. Så när smärtan blir alltför påtaglig och träningen och livsstilsförändringarna inte är tillräckliga helt enkelt. Man får ju en stelhet, man kan få leder som deformeras och så vidare, och smärta naturligtvis. Och när man inte längre får det här att fungera, då är det helt enkelt så att livskvaliteten blir alltför påverkad, och då kan det vara dags att träffa en ortoped för att diskutera eventuell kirurgi och protesoperation. Så vad händer då om man kommer till ortopeden? Ja, vi vill ha en ganska ny röntgenbild för att bedöma graden av artros. Vi vill prata med patienten och få en klar bild av allmäntillståndet, övriga sjukdomar och andra tillstånd som eventuellt kan påverka operationen och resultatet. Vi undersöker naturligtvis den aktuella leden och mjukdelarna i kring för att förvissa oss om att det verkligen är där smärtan kommer ifrån. Och vi diskuterar de risker som finns och de komplikationer som finns och kan uppstå kring operationen och i efterförloppet. För man ska inte glömma att det här är ganska stor kirurgi. Och med all stor kirurgi så finns det risker och komplikationer som vi naturligtvis försöker minimera. Men man måste ta det med i beräkningen att de finns där. Vi diskuterar de förväntningarna patienten har på operationsresultatet, om de är rimliga. Och sen till slut tillsammans med patienten så beslutar vi om det är dags för en operation eller inte. Och då, som idag ska prata om höft- och knäproteser, de kan se ut på det här sättet. Men de kan också se ut på en väldig massa andra olika sätt. Det finns väldigt mycket olika typer av proteser, olika protesdesign, och det gäller att välja den rätta protesen till just den patienten jag har framför mig. Och då bedömer vi den här patientens skelett och artrosbilden. Och här ser ni en normal höftled. Man tittar på broskhöjden, ledspalten runt ledkulan, det är en höger höft sett framifrån. Här ser ni 3 bilder på 3 olika patienter som alla har höftartros. Ni ser allt ledbroske borta upp till. Det är påbyggnader, så kallade osteofyter. Men egentligen när man tittar närmare på det här så är det 3 väldigt olika skeletttyper. Tittar man på skelettet ner till i lårbenet så ser vi att det är olika tjocklek och olika densitet. Och det är sånt här vi tar hänsyn till när vi väljer implantat och protes. Här ser vi en knäled, en normal knäled, och det är vänster knä som vi ser framifrån. Och här ser vi den normala broskhöjden som är mellan lårbensdelen och underbensdelen. Och här ser vi 2 stycken bilder på artrospatienter. Den vänstra av dem har artros på insidan, där brosket är helt borta i stort sett, gnager ben mot ben. Och den högra bilden visar artros på utsidan. Och det här ger ju deformiteter, man blir hjulbent eller kobent av de här olika defekterna. Här har vi artrosknä
före och efter operation. Det är en bild vi tittar på framifrån och en bild från sidan. Och där ser ni det här vita implantatet som vi då har satt in. Man helt enkelt ersätter ledytorna med ett implantat. Och det vita som ni ser, det är metall. Och emellan så är det en slityta som normalt sett är av en typ av plast. Är det så att det bara är insidan som är sliten och ingenting annat i leden, då kan man sätta en så kallad halvprotes. Som ni ser till höger, då är det en mindre del av leden man byter ut. Vi strävar efter att korrigera felställningar. Här ser vi en patient med ganska grav felställning på högra benet på grund av artros på utsidan i leden. Och ni ser att det är rätt svårt att gå med ett ben som beter sig på det här sättet. Det vänstra benet ser bra ut. Och med protesoperationen, dels på skelettdelarna men också på mjukdelarna, så rätar man upp det här och kan få ett rakt ben som den här patienten kan gå på ett helt annat sätt. Och förhoppningsvis smärtfritt. Här har vi röntgenbild på en patient med höftartros. Högersidan ser normal ut. Här ser vi också ett runt fint ledhuvud och en ledspalt med brosk i. På vänstersidan så ser vi att där finns inget brosk kvar längre. En tydlig höftledsartros som har gett mycket smärtor och besvär för patienten. Vi gör på de här röntgenbilderna en planering för operationen. Vi kan mäta anatomin, vi kan se vilken typ av implantat som passar bäst och vi eftersträvar att återskapa en så exakt anatomi som möjligt som liknar den på andra sidan. Vilket gör att patienten också fungerar bättre långsiktigt. Och så här kan det se ut efter operationen med en protes på vänstersidan. Och de här proteserna de kan man fixera till benet på olika sätt. Det vanligaste fortfarande i Sverige idag är att man fixerar proteserna med bencement. Och här ser vi en så kallad cementerad höftprotes. Och de är normalt sett gjorda i rostfritt stål eller kobolt-kromlegering. Och då har man då gjutit fast den i bencement i benet. Men man kan också sätta en så kallad ocementerad protes, då kilar man fast den i skelettet. Och de är ofta gjorda av gjorda av titan. Den här är just klädd med hydroxyapatit. Allt för att få benet att växa fast så bra som möjligt mot skelettet. Och vilken vi väljer, det beror som sagt delvis på hur skelettet ser ut innan och vad det är för patient vi har framför oss. Bencementet ser ni på den vänstra sidan, det är det här vita runt omkring protesen som har gjutit fast i och det ser man alltså inte på den högra bilden. Så vad händer kring operationen? Ja, oftast kommer man idag faktiskt till operationer samma morgon som man ska opereras. Kommer man långt ifrån kanske man kommer kvällen innan. Och man blir bara kvar 1 till 2 dagar efter operationen. De allra flesta idag går faktiskt hem på eftermiddagen dagen efter operationen. Det är rätt stor skillnad mot hur det var för 10-tal år sedan när man låg kvar ganska länge. Men med olika träningsformer och information framförallt så kommer patienterna snabbare igång, bättre fart på dem och faktiskt blir det mindre komplikationer och än mer nöjda patienter ser vi när man kan få det här flytet kring operationen. Och själva ingreppet görs antingen i ryggbedövning eller i narkos. Som jag sa, vi strävar efter så snart som möjligt få upp patienten efter bedövningen har släppt och kommit igång. Så samma kväll så är man uppe och står bredvid sängen och normalt sett så får man belasta sin led fullt. Och då sätter vi in olika smärtstillande, man ska lära sig gå med kryckor och man får rehabilitering med hjälp av en fysioterapeut. Vi är måna om att undvika komplikationer när det gäller det här ingreppen och de är mest rädda för det är att man ska patienten ska få en infektion eller blodproppar och det får man olika mediciner för. Och det är mycket restriktivt kring sårbehandlingen på de här patienterna. Men det är ovanliga komplikationer, men de finns där. Hur går det för de här patienterna då? Ja, vi rapporterar alla protespatienter som görs i Sverige rapporteras till svenska ledprotesregistret och där får vi väldigt mycket information ifrån. Och de har funnits under många år och vi har data som vi kan titta på. Och här ser vi till vänster en graf som visar det vi kallar för protesöverlevnaden för höftproteser. Och till höger är det knäproteser. Och på x-axeln då är det antal år. Så det här har patienter följda upp till 20 år. Och på den andra y-axeln då är det hur många procent som är omopererade under den här perioden. Kan vara lite svårt att titta på bilden men om vi tar som exempel så här, kan man säga att efter 10 år ja, det är det drygt 4% som är omopererade. Det innebär att 95% drygt har kvar sin protes
efter 10 år. Tittar vi efter 20 år, då är det faktiskt så att cirka 90% idag har kvar sin höft- eller knäprotes. Något fler omopererade höfter än vad knän är. Det innebär att majoriteten har kvar sin protes livet ut idag. Det är inte samma sak som att man alla efter 20 år har en välfungerande protes, men den är i alla fall inte omopererad och har inte behövt bytas ut. Så att generellt kan man säga att de flesta patienter som opereras blir smärtfria och mår bra efter protesoperationen och kan återgå till en väsentligen normal livsstil. Men man får inte glömma att det här är omfattande kirurgi. Det kan tillkomma allvarliga komplikationer och alla blir inte heller helt nöjda med resultatet av operationen. Så sammanfattningsvis, när är det behov av en protesoperation? Ja, när smärtstillande mediciner, träning, livsstilsförändringar inte längre är tillräckligt för att fungera normalt i vardagen. När helt enkelt livskvaliteten är alltför påverkad av ledbesvären, då är det dags att diskutera en protesoperation. Och då vill jag bara poängtera att det är viktigt att operationen också görs på rätt indikation, att det verkligen är artrosen eller leddestruktionen som ger smärtan, så det inte är något annat. Och det är viktigt med information och viktigt med förberedelse både för patienten men också för oss som läkare. Tack så mycket.